I den här uppgiften så har jag Sveriges befolkmängd och år 1850 så var befolkningen 3,5 miljoner och 1950 var befolkningen 7 miljoner. Och jag ska i A ställa upp en linjär modell, y är lika med kx plus m, där y är miljoner och x är år efter 1850. Så jag ska alltså ställa upp en funktion som ser ut så här, kx plus m. Det jag gör då, det är att jag tittar på lutningen. Och det är ju då mitt k-värde. Och det är förändring i y dividerat med förändring i x. Sådär. Och hur mycket har befolkningen, för det skulle ju vara mitt y-värde, varierat? Jo, jag tittar från hur stor är skillnaden från 7 och till 3,5. Så 7 minus 3,5. Och skillnaden i antalet år här är 100. Så det blir 3,5 och nu räknar jag i miljoner här. Dividerat med 100. Så 3,5 dividerat med 100 är 0,035. Sådär, det är mitt k-värde. Så y är detsamma som k-värdet som är 0,035 då. 0,035 multiplicerat med x, där x är antalet år efter år 1850. Och det betyder det att när jag har mitt antal år efter 1850, då är ju året 1850 vid x lika med 0. Och då ska befolkningen vara 3,5 miljoner. Så mitt m-värde, det är det där. Det är 3,5. Så jag lägger på 3,5 där. Och här har jag min räta linjes ekvation då. I B-uppgiften, vilket värde ger modellen för Sveriges befolkning idag jämfört med det faktiska värdet? Ja, då tittar jag vilken befolkning ger den här modellen då. Så då tar jag y är lika med 0,035 multiplicerat med, och där är det år efter år 1850. Och i år så är det 2015 och så drar jag bort 1850 från det, så får jag 165 år. Så antal år efter som skulle vara x, det är alltså 165. Sedan skulle jag plussa med 3,5 miljoner. Så gör det här ungefär då, om jag svarar så direkt, 9,3 miljoner. Hur stor den faktiska befolkningen är, det kan ni gå och slå upp någonstans i något uppslagsverk eller titta på internet. I C-uppgiften så rita en graf för den linjära modellen för åren 1850 till 2050. Så då tittar jag först på vad är y-värdet år 2050? Det ska då vara 0,035. Och så sen har jag året 2050. Då är det alltså 200 år efter 1850. Så det är multiplicerat med 200 här. Plus 3,5. Och tar jag då och slår det här, som är, jag ska ta fram min miniräknare, 0,035 multiplicerat med 200. Adderat med 3,5. Det gör en befolkning på 10,5 miljoner. Och för att rita upp det då så tar jag en linjal och drar en linje. Så. Och tar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag får göra den två rutor till här. Gör den kanske tre rutor till. Så. Och så sen tänker jag mig att jag kör 50 år här.
100 år här, 150 år, 200 år. Det där är mitt x-värde och det här är år efter 1850. Och här då har jag mitt y och här har jag en miljon, tre miljoner, fem, sju, nio, tio, elva, åtta, sex, två. Här är då miljoner i befolkningen. Och då visste jag det att året 1850, och det var ju det året jag började, så var befolkningen 3,5 miljoner, alltså ska jag ha ett kryss där. Och 200 år, nu ser jag att jag har satt det här strecket fel. Kan jag sudda det? Sätter det på rätt plats, det ska sitta där. 200. Och sedan så tar jag 200 år efter 1850, alltså 2050, så skulle befolkningen vara 10,5 miljoner. Så då går jag upp här till 10,5 miljoner. Det är alltså där. Så. Så tar jag fram min linjal. Lägger linjalen på följande sätt, så där. Försöker måtta in på så bra sätt som möjligt. Och sedan så drar jag min linje som visar den linjära modellen 1850-2050. Sedan då i det så är frågan, när var Sveriges folkmängd 5 miljoner efter den här modellen? Och då kan jag ju lösa grafiskt genom att gå in och titta här. Sveriges befolkning 5 miljoner. Så tar jag min linjal och lägger här 5 miljoner. Och drar tills jag når min linje. Sådär. Och så sen så går jag ner. Och ser var någonstans befinner jag mig då. Efter hur många år. Sådär. Och försöker uppskatta hur många år det där är. Det där är 25. Så det här är någonstans 40-45 år. Kanske någonstans så. Men ett mer exakt sätt det är att lösa det här algebraiskt. Så vi tittar på det. Befolkningen. 5 miljoner. Det betyder att y-värdet i min linjära modell ska vara 5. Så jag får att 5 är lika med 0,035 plus 3,5. Jag subtraherar 3,5 från båda sidor, så får jag 1,5 är lika med 0,035 multiplicerat med x, där x är antalet år efter år 1850. Jag dividerar båda sidor med 0,035, så då får jag att x är lika med 1,5 dividerat med 0,035. Och då får jag det till 42,85 år. Som då är ungefär detsamma som då 43 år. Så om jag då har året 1850 och så sen lägger jag på 43 år till. Så jag tar 1850, lägger på 43 år, så får jag 1893. Så svar år 1893. Då är befolkningen 5 miljoner.